Mötet i Division 5 mellan Trollenäs och FC Möllan var de röda baronerna mot de vita bohemerna. Ett varmt och hett och fysiskt möte som slutade 1-1 i naturskön, fantastiskt fin miljö. Vi tog ett snack med två utav huvudprofilerna efteråt, tränaren och den inverterade mittbacken Sebastian Seder. Ställ bara obekväma frågor nu. Ja, vad tycker du om tränaren? Ja, han är fantastisk. Tränas vad? Är de inte lite för stora egentligen? De är fantastiska, har du sett dem? Ja, men han kör med Copa Mondial. Han är vadmodell. Ja, jag är vadmodell. Ja. Det är det som gäller. Ja. Nej, men det är bästa... Ja, tråkigt. Känns som en förlust. Men fan, grabbarna kämpar på i andra halvlek. Vi ändrar formation. Får lite mer tryck på Trollenäs. Så vi inte får hål på dem. Det är nära. Så är fotbollen, vi har inte marginaler med oss idag. Men bra match för Seder. Ja, det går att diskutera. Sebastian Seder, högerback FC Möllan. Fortsatt obesegrade, det kanske är det viktigaste när jag är härifrån. Jag var mittback idag. Ja, ja du har inventerat ett högerback in i mittback. Ja. Du tar sig igenom de här 90 minuterna för er del. Vi föredrar ju att spela bollen på backen och försöka trilla oss igenom, men deltagaren är jävligt torr och lite så bucklig, så det har varit svårspelat om man får skylla på det. Och sen kommer vi inte upp i nivå, det är för många från samtliga, jag inkluderat, som inte kliver dit ordentligt och ibland lite felbeslut, men ja, köpa på matchen igenom, vilket visar i slutet att vi i alla fall får in en boll. Ja, på ren vilja på något sätt. När ni gjorde er en forcering sista 20. Vad är det annars som har gjort att ni har förblivit ett topplag även denna säsong? Ja, bra lag, bra spelare, ja, bra spel i det. Tränarna drillas ganska mycket på under veckorna. Så att, ska man säga, jag tycker att helheten i FC Möllan är otroligt bra just nu. För att vara Division 5 så är det riktigt klass alltså. Och du kom även fram och hade ett skott där. Nej, jag tror inte det har landat än. Jag tror det landar nog på tisdag. Ja, men vi var fyra man inne i skogen där borta och knuddes med vildsvinen och fasanerna. Till slut hittade vi bollen faktiskt. Ni gjorde det. Ja, jo, men det var nog halvvägs till Kina också. Fick lite känsla där, så jag tänkte nu dunkar den i krysset, men ja, det blev någon trätopp istället. Den är inte bollen. Sköt han den så långt bort? Sköt den in i busken. Hur länge har han varit där inne och letat efter bollen? En minut. Ja, okej. Har ni någonsin försvunnit en boll så långt bort någon gång? Ja, tror inte. Nej, inte jag heller. Känns vi på skattjakt här efter Sebastian Seders boll. A few moments later. Ser du på fortsättningen för Möllans del? Ja, men bra. Vi har ett jävligt gött gäng, så att det är mycket gubbar på träning och vi har jävligt kul tillsammans, så att jag tror att det är bara uppåt. Sen har ni ju också liksom steppat upp även på målvaktssidan då. Ni har fått in en målvaktstränare där. Kan ni berätta om det? Jag har ju fått in Svante Hildeman från Landskrona Boys. Kan ta på mig den rekryteringen själv faktiskt. Jag lockade över honom och kollade på någon match här i början av våren och så blev han fast. All right. Så att, det blir bra, det kommer bli skitkul. Det blir nice med en erfaren målvakt som kan förmedla vidare. För jag tycker Brun är jätteduktig, men det är klart, då vill man ju ha någon som är ännu bättre som kan ta den nivå till. Liksom. Mm. Du, lycka till på jakt till Division 4. Det känns som det vore katastrof för det här gänget om ni kommer ända dit. Om vi ska behålla dem. Nej, det blir nog bra. Vi kämpar på. Lycka till. Tack så mycket. Rögeriet i Skanör har öppnat upp i ny vacker skrud. Den uppdaterade menyn erbjuder en rik palett av fantastiska smaker. Och i den nyrenoverade baren finns de exklusiva drinkarna. Allt i en klassisk hamnmiljö. Så välkommen till oss på Rögeriet i Skanör. Läs mer på rögeriet.se.